Som sagt, det är gästande Frillesås BK som har avslaget. Och man har skapat lite kultur där nere. Det känns som att man år efter år ställer bra lag på den. Fredrik Johansson, lagkaptenen, med den här fina flippen kan bli mål direkt. Och det blir det också. Det är en drömstart för Frillesås som tar ledningen. Och det är ett Robin Björkestam Fremstad som gjorde det. Ja, det där är skickligt utav talangen Friman som är oerhört tjusig. Och vilket spel och vilket mål! Vilket mål! Och det är ju mycket Gustav Frimans mål. Det kan lätt ta sig på att man inte har tålamodet. Titta här då, det kan bli en tvåmålsskytt i matchen. Ja, blir det här istället då för Brandin som är på väg genom straff. Han fixar straff, Brandin. Vi ser om det har löst upp knutarna så att han kan dundra dit den här. Emretsson mot Bergqvist i mål! Oj, oj, oj! Nej, det går inte att ta den. Bra speed här då. Från hemmalagets sida, det är Flodström som ändå har varit en av de mera aktiva Örebro-spelarna här så här långt. Spelar till Robin Fokus, Simon ska jag säga, som skjuter i turen med mål! Ja, det var ju en smal historia. Det var ju väldigt till målet som vi Fremstad gjorde. Här kan det bli mera för Frillesås, vänder och vrider in i offensivt från det kommer man! Och det är en parad. Ja, det är Julén som får in den och det kan bli ett bra läge, men så faller Frillesås spelare och det är öppet för ett ögonblick. Vänder, skjuter, den går aldrig fram till tuffare som tränare kanske i alla fall. För ögonblicket. Här kommer ett distansskott, han tar den i turen och lös! Vad händer med den då? Men han var där ute och det är täckning men han vet knappt om det. Det är Henriksson som han ska sitta några minuter till och titta på den passningen och läget kommer och det är en vadå straff? Ja, det är straff. Den andra halvleken, det är en kvarts match kvar och det är Anton Engström väl? Anton Engström mot Gustafsson och han drar den i vadramen eller vad? Det kommer returen och det är något lite mera isyta blir det ju ändå. Det var en konstig, oj vilken studs och rakt ut i mål. Han tar inte målet där heller, han missar bollen sen i nästa vecka som händer för någonting. Och så när han ska slå till andra gången, då studsar han liksom bollen över klubba. Nej, det grinner emot dem lite här nu det faktiskt. Det är någon som sitter nere i hallen med en voodoo-docka eller någonting liknande. Liksom, ser till att bollen studsar och wobblar och far. Och så blir det mot mål kanske, det är uppe mål här åt andra hållet också. Oh, ingen mål. Vilken uppåkare, kommer i krysset! Vilken smäll, karamell! Bra i defensiv riktning också. Här kommer han åt andra hållet, han kanske är ännu mer spännande förstås. Jakob Genefelt med trollspöt, vad gör han nu? Spelar in den till 5-1. Ja, det är rätt, det är mål. Den går inte slut och det här är nog en matchavgörande sekvens. Jakob Genefelt ligger bakom. Ja, är väl svaret än så länge på den frågan. Okej, tack för ikväll Jakob. Tack själv. Jakob Claesson, Per Johansson ber att få tacka för intresset och på återhörande.